press från Persson som tvingar ut Utsiktenspelarna. Men här kommer skottet och det är hur tjusigt som helst när Utsikten tar ledningen i matchen. Vilket skott. Här är klart för straff. Skottet räddas av Vibron. Han slänger sig rätt, Vibron, och tar bollen och kramas nu om utav sina lagkamrater. Och så kommer skottet därifrån. Räddning och så nicken i det tomma målet ifrån Emir Bosnić.